Tjena, tjena! Då var det dags igen för lite Feed the Beast. Och idag har det avsnitt vi har längtat efter så länge. För nu ska vi börja med biodling! Ja! Det har ni inte alls tröttnat på den förra serien. Men, eftersom vi har ju typ dubbelt så många prenumeranter nu som innan så... Nu kör vi lite bin. Häng med! Jo, bin... Bin. De är lite speciella. För de kräver en hel del tålamod. Och här kommer några. Men det var inte där vi skulle börja. Jo, för att få igång bina på enklaste sätt så behöver man en liten pryl som heter propolis. En helt vanlig ska vara, en sån. En liten tråkig propolis. Det är en liten... en liten sån där. Och varför behöver man den då? Jo, för att innan man har såna så blir det väldigt manuellt arbete. Hallå? Har vi inkräktare? I min lilla stuga. Wow! Vi har inte bara inkräktare, vi har en hel armé. Vad var det? Oh, ja. Jo. Men jag hör ju dig. Och jag ser dig på kartan. Så här är det. Vi kanske ska gå ner som en bytten i alla fall. Det man skapar först är apiaries. Och det är de här små bikuporna. Om vi tar fram en sån här, apiary. Och så ser vi att vi behöver en impregnated casing. Den skapar man i en carpenter med 8 stycken logs. Och här står det crushed ice, det är fel. Det ska vara seed oil. Okej. Okay. Så skapar man en sån. I den lägger man en prinsessa och en drönare. Det de gör då är vaxkakor, combs och nya drones. När den här cykeln är klar här, så hamnar all bin här och sen händer inget mer. Utan då måste man manuellt flytta tillbaka prinsessan och en drönare. Och så börjar processen om. Det är skitjobbigt. Så därför behöver man de här propolis för att kunna göra en sån här apiarist pipe. Då behöver man diamond transport pipe och 2 stycken sådana här små kluttar. Då får man nämligen den här. Och det är som en diamond pipe fast för bin. För här kan man nämligen tala om att svart som är neråt, vilka bin som helst ska ner där. Resten ska till blå och det är in i den här. Och då ser vi, här har vi 63 stycken honeycombs och ett gäng med drones. Och det är för att när den här är klar så hamnar allting här. Den här wooden pipe drar ut allting ur lådan, upp här och in här. Alla bin åker tillbaks och allt annat åker dit. Men vad då alla bin åker ner där, tänker ni? För ni har ju bin här. Ja, det är bara för att den här är full. Här står det 63 redan. Så därför så kommer ett bi åka ner, en prinsessa åka ner och en drönare. Resten kommer åka in hit. Då hamnar de där. Så därför behöver man den där propolisen först. Så att man kan få lite automatik på det här. En annan grej är att jag tänkte ju ha de här i bikupan. Men de här kräver, ja nu ser man inte det, men de kräver att ingenting är ovanför. Och ovanför den där, det är ju trädet, så det sprack. Så jag var tvungen att ha dem här tills vi kommer lite längre i biodlingen. Då kan vi flytta upp dem där igen. Men fram till dess så är det här som gäller. Och då undrar ni då såklart, hur får man tag på den här propolis då? Jo, propolis får man antingen via en speciell sån här. Men då krävs det ett speciellt bi, och det har vi inte. Det andra sättet är att man använder en så kallad
centrifuge. En centrifug. Slänger in kompsen där. Och av det blir det då en beeswax och en honeydrop. Okej. Okay. Om vi då tittar på honeydrop och trycker på U. Så ser vi här att om vi kör en honeydrop i en squeezer. Så kommer vi få, ja, inte beer som det står här, utan honey, honung. Men det är också 5% chans att man får en propolis. Eller polis, ja, en väldigt duktig polis kanske, en propolis. Så därför, i första början när man har ingenting, så tar man sin lilla scoop, sån här. Receptet har ni sådär, lite stickor och en liten ullebit, så får ni en scoop. Kan man göra den där? Ja, det kan man göra. En glas och 4 kumps och en kista ger en apiarist chest. Av den sen så kan man göra det här och då får man en apiarist backpack. Och den är riktigt bra att ha när man ger sig ut för att hitta de här första kumpsen och de första bina. Så det ni gör är, ni åker ut i skogmark och letar reda på såna här hives. Banka på den med scoopen. Och då ser vi att då fick vi 2 stycken. En mandel, en kump och en molten. Och bina åkte in i den där. Alltså det är en sån. Så fortsätter man så här. Glider man runt, kollar om det finns några fler. Vet att det finns en här borta. Här har vi en. Slammar upp den. Och då fick vi en till mandel kump. Sen tar man alla dem man hittar. Och så går man upp här. Och så går man in här. Och så slänger man in den i centrifugen och så får man de här honeydrops. Honeydrops stoppar man in i den här maskinen. Och då ser man här att jag redan fått 3 stycken. Så. Jo, men för att kunna göra de här API så behöver man ju, vad var det vi sa? Impregnated casings. Så då behöver man den här, carpenten. Man fyller den här med logs. Och då blir det, och sen den här med seed oil. Och då blir det då en casing. Fast just nu håller jag på att göra impregnated sticks. Så den ska vi inte riktigt titta på än. För att få seed oil så behöver man en squeezer. I den squeezern så behöver man så här gröna små grejer som jag aldrig kommer ihåg vad de heter. Seeds. Och de får vi härifrån. Så jag har en farm här. Och då är det så här att den är full. Så. Sitter det här ihop på ett bra sätt nu? Vi chansar. Vi chansar på och då ska vi göra... Hur ska jag göra det här då? Hur ska vi göra det här nu då? Nej, fel. För att de kommer ju åka hit. Det ska vi inte, de ska ju åka hit. Dit ska de. Hur ska den veta det? Ja, det är den jag ska dra. Det är den där. Det är den. Ja, det kommer att bli konflikt här. Ja, men det var inte det här jag skulle hålla på med. Men hur som helst. Här kommer seedsen. De åker in i den här. Elder chesten. Jag tror jag har sagt åt dem att seed ska åka dit. Men jag har också sagt att seed ska åka dit. Så det kommer bli lite konflikt här. Seedsen åker inte den. Wee.
Och här har vi samma endochest. Och sitsen ligger här. Den här drar ut dem in här. Och så vidare, så vidare, så vidare. Och så får vi de här impregnated casings. Okej. Okay. Perfekt. Så då har vi lite propolis. Och så har vi diamond transport pipes här. Så då kan man skapa de här apiaries pipes. Okej. Okay. Så. Nästa grej som man behöver för att komma vidare. Det är 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så behöver jag 2 till. Har vi några strings? No strings attached. Skit i det. Jo. Så nästa steg är, vad heter de då? Det heter alveolaries. Alveolaries. Och de behöver man någonting som heter centered panelings. Och då behöver man också en carpenter. Och man behöver bear, fast det är fel. Det ska vara honung. Jag undrar varför de är... Är det någon blockkonflikt här kanske? Skitsamma. Men, här behöver man någonting som heter royal jelly och pollen. För att få royal jelly, då måste man ha ett bi som heter imperial. Wow, nya maskiner. En mutatron från Gendustry. Wow, genetic lab. Det här kanske går ännu smidigare, för att egentligen så ska man behöver man göra ett bi-breeding, det vill säga man behöver en noble, en majestic, och då är 8% chans att det blir en sån där. Men den här behöver en noble och majestic. Pristine. Ah, de har gjort om det här lite. Okej. Då måste jag ta och kika på det här. Men annars så gör man precis som vanligt. Man föder fram en noble via en common princess och en cultivated. Och en cultivated får man via en vanlig och en common. Common forest, common meadows, wintry, ja, ni förstår. Och det här ska vi fixa till, om inte det här är ett ballare sätt. Det här måste jag ta och kika på mutatrons. Men vi gör det här så länge för det jag kan. Och sen så bygger vi in det här i senare avsnitt. Coolt! Kul med lite nytt. Det vi också ska göra är att vi ska börja bygga extra vis. Yes. De här. Vi ska ha en gene pool. Ska vi ha. Vi ska ha en sequencer. Men vi ska inte ha en sån. Vi ska inte ha en sån. Vi ska ha en sån. Och vi ska ha en isolator. En purifier. Kanske en inoculator också. Japp, det ska jag ha. Och en synthesizer. Okej, det var många vi skulle ha. För de här maskinerna gör att man kan dra ut DNA ur bina och så kan man på ett enklare sätt manipulera fram de bin som man vill ha. Så de maskinerna ska vi bygga och de ska vi ha kanske antingen en våning ner eller en våning upp. Vi får se. Ner kanske enklast, eftersom honingen är där. Fast DNA... Coolt, så ska vi göra i alla fall. Så hur går det då med mitt honung här då? Jo, kan jag slänga på några till. Och så tar vi dem där. Så slänger vi... Ja, ser du, fick vi en till. Ja, nu behöver de ju inte, eftersom vi redan har dem. Men... Så. Ni ser här att jag tog några frames. De ökar produktionen i bikupan med 100%. Vilket gör att bina som är där blir mycket, mycket effektivare. Och då gör man bara så här. Högerklick. Bling, bling, bling. Högerklick. Bling, bling, bling. Och sen hade jag haft tre till och så hade jag fått också. Men glöm. Så är det. De här ska vi använda för att skapa
bi-gen-DNA. Och det är det vi ska göra nu. Så det vi behöver är genapparaten. Är den här tom? Ja, den är tom. Bra. Tar vi den så ska vi bara en liten snabb besök i quarryt. Fram med pirran. Hämta en ny kista. Tillbaka. Ställa kistan där. Och så ska den börja dra ut den. Precis. Bra. Och då åker ner i MS-systemet. Men det var inte därför som vi kom hit, utan vi ska göra sådär. Så. Jo, vi ska ha den här genmaskinen. Var är den? Genpool. Ja. Vad har vi? Vi har det där. Det var inte mycket. Vi behöver tank. 1, 2, 3, 4. Sen behöver vi en sån där. Men vänta, har inte jag recept på det? För att jag har förberett. Jajamän. Genetic machine. 1, 2 ska jag inte ha. En så. Begin. Ah! Vi behöver ett basic circuit board. Basic circuit board. Och då behöver vi 10 och redstone. Okej. Okay. Tillbaka hit. Flyger upp här. Jag kan inte flyga. Så, och här har vi då en carpenter redo för ändamålet. 10. Men var är mina redstone då? Bah, hade jag inte tagit med det. Nej, men det var ju så slarvigt. Ah. Vad är det för en misslyckad tv-kock? Som drar fram ett bränt bröd ur ugnen. Ska se, redstone. Vi kan ta en till. Så. Så, ligga uppåt igen då. Så. Här. Och då ska vi ta 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och så var det 10 i mitten, va? Jajamän. Måste jag... Ah, shit, jag måste ha 10 där också. Just det här är farligt. Så, man får bara lägga en där, för annars kommer den göra allihopa. Det behöver vi faktiskt bara en. Eller nej, vi kan göra 5 i alla fall. 3. Så. Ser ni att den behöver vatten? Och det får vi via den där tanken. Och vi gör sådär, ska vi lägga den där. Yep. Och det får vi även här nerifrån. För jag har gjort en vattentank här. Under den ligger en aqueous accumulator som fyller på vattnet hela tiden. Och sen under här ligger den andra ender tanken som drar ut vattnet. Så att den här kommer att ge oss allt vatten vi behöver. Nu har vi circuit board. Och då ska vi tillbaka hem. Så. Och då måste vi ta tillbaks gene. Gene pool. Jag kanske kan kolla här nere först. Precis, det är den vi slänger tillbaks då. Boink. Så. The plastic. Mr. Fantastic. Eller är den klar? Ah. Genetic machine är klar i alla fall. Då gör vi... Nej, fel. Den. Ah, där är den. Bah, suveränt. Nej. Sluta nu, vi behöver tanks också. Det hade vi inga. Tank. Och då är det open blocks varianten vi vill ha, för den tycker jag är bra. Och då fanns det inga sånt. Då måste vi ha glass.
stänger den där så, och så gör vi så. Stack, två stack. Så. Och 50 stycken får räcka. Jag tror att vi har resten där borta. Nej, vi behöver en servo. Nej, det tror jag vi har också. Det finns ju risk att tro gör man i kyrkan, men vi får se. Så. Oj, nu är det spindlar här också. Om vi kör bin här uppe, så kör vi. Där ska vi. Det finns ju gott om utrymme här, så varför ska vi sprida ut oss för? Jag kan inte flyga upp genom ett jävla hål. Vad ska jag göra? Ska vi ha... Nej, vi sprider ut oss. Här. Så då behöver vi ström. Vi behöver fluid duct. Men jag skulle vilja ha haft den andra sorten. Byter vi ut dem sen. Så, nu ska vi se. Då gör vi så här. Shrink. Och sen så gör vi så. Och så tar vi vår lilla genpool här. Och sätter där. Åh, kolla. Åh, den är uppdaterad. Då kanske den funkar som den ska. För att förra versionen som jag spelade, då var det något bugg så att det gjorde att om man automatiserade det här. Man satte en snör, eller snör, en pipe in här. Och började skicka på massa bin. Så när den var fylld så fortsatte de att skicka in bin i den. Men de försvann bara. De bara upphörde att existera. Men tänk om de har fixat det. Då kanske vi kan automatisera det här. Åh, det skulle vara så bra. Ja, skitsamma. Nu ska vi se. Den där ska bort. Så, och så tar vi här och så gör vi tank här. Jag har ingen aning hur mycket DNA vi kommer få, men vi börjar så här. Så ska vi ha en fluid duct. Så, och så ska vi ha en sån. Hur var det med servon? Hade vi någon? Nej. Det var det värsta. Jag kände på mig att jag inte hade någon. Första känslan är alltid rätt. Lita på magen. Lita alltid på magkänslan. Servo, servo, servo. Där är vi den. Så. Wow. Så. Nej, här skulle vi. Så. Servo. Och då whitelist. Shoot. Därför att det man gör nu är att man tar ett gäng stackars bin som man anser är oviktiga. Allihopa. Vi kommer ännu fler sen. Och sen så... Så. Nej. Så. Sen slänger man in dem här. Så. Och då mosas de sönder. Till DNA. Boink. Som sagt, men vi ska prova att automatisera, se om det funkar. Eller om den är lika trasig som förut. Så det som händer är att allting skjuts in hit. Och då har vi en tank med gene pools. Och det är bra. Toppen. Toppen, toppen, toppen. Upp därför att nästa maskin vi ska ha är en, inte inoculator, det är den som petar in i
ska ha en isolator. Emeralds. Okej. Okay. Tur att jag har det då. Emerald, emerald, inoculator, isolator. Ah, vi hade inte den lilla maskinen i mitten. Och en sån. Vi gör två stycken. What? Var det en annan färg på den där nu? Ah, det var för att vi skulle ha en advanced. Okej, okay, hur gör man en sån då? Brons. Okej. Okay. Ska vi se. Det borde finnas här. Brons. Går vi hit. Och så tar vi brons, brons, brons. Och så tar vi den där. Bra, bra, bra. Så, hur många... Jag känner på mig att vi kommer göra en hel del sådana, men vi kanske inte behöver riktigt så många. Vi kanske kan göra så många. Det blir bra. Vi kommer behöva ett och annat genetics machine. Så, ska vi ta oss hit och så slänger vi in den där. Och då är en klar. Genetics machine. Och då får vi en isolator. Perfekt. Och isolatorn fungerar. Nej, jag kan ju inte använda den i alla fall. Ah, jag är ute och cyklar. Och nu ska jag förklara varför. En isolator måste man ha såna här. Vials. För här lägger man ett beep. Och sen så drar man ut de förmågor som man vill ha in i de här vials. Problemet är att för att kunna göra de här dumma vials. Extra bees kanske. Så. De här. Empty serum. Så behöver man den där lilla klutten. Royal jelly. Och den kunde man bara få via Imperial Bees. Och det har vi inget. Lab. Okej. Okay. Coolt. Men det var ju så, det var det där. Vad är det här? Mutagens, Fluid Transporters, Ink Vial, Mistcraft. Oh, ja, ja, men vad är uranium? Glowstone. Mutagen producer. Redstone. Tiny pile. Okej, okay, men redstone har ju gått så mycket som helst då. Uranium skulle vi kunna använda, för det, vi tänker ändå inte göra något kärnkraftverk. Så då behöver vi en sån där producer. Och uranium.